Okej, här vid första jag banan. kanske... Jag kanske kommer att lagga lite, men... Jag är ryss. Jag är Harry Potter. Det var därför jag varnade honom. Just det, det här är ju third person, ja. Skype. Och det kommer en kille där. Han kommer med swag. Vänta. Står det inte? Där är jag. Vad gör jag? Fan. Nej. Åh, det är sniper. Nej, är det? Da. Det heter liksom sniper elit. Nej, men, jag tänkte, för det finns så här snipers, typ apor eller så här, eller några Yeezy Moiser. Apor? Ja, men har du inte sett dem? Sniper apor? Men, du har ju sett dem när vi spelade ettan, sa vi. Ja, men de hoppar ju så här från hus till husen där. Ja, du kan inte hoppa. 20. Nej, men jag vet inte vad de är för någonting, typ apgrodor, apkaniner, en kapor, kapor. Nej, vänta lite, jag bara fixa en sak. Han dog. Kan man fixa så man slipper hålla i när man ska sikta? Så. Vad sa du? Alltså, när jo, man du kan scrolla med musen. Fan. Ja, men alltså, jag menar för att sikta, liksom. No-scopa? Eller alltså... Så liksom no-scope. Scope target key. Ja, men alltså, så man bara kan klicka en gång så håller den liksom in. Det vet jag inte. Det går säkert att fixa, men jag gillar att ha det så här. Okej. Okay. Ja, det är det nämligen i Sniper Elite upp för mig. Men kommer du? Jaha, jag trodde det var Lucas som var här. Nej, jag är ryssen. Okej, man ska stå härifrån och bara... Ja, jag trodde jag fick headshot. Jag har inte kört klart den här banan. Jag laggar lite. Jävlar! Jaha. Fel pistol, är det mina? Fan, det var typ ingen som dog. Nej, jag måste bara fixa en sak. Men... Alltså, jag har inte gått ur spelet. Va? Bara stanna den här. Google är uppe i bakgrunden, kan jag på. Ner. Nu åker den ner. Här banan tycker jag att jag kör. Ja, han dog av det. Ja, där är du. Men alltså, är det lutar honom när han var... När han... Alltså, han, jag tror han laggade för mig, eller? Det här spelet var ganska snyggt gjort. Mm. När jag gjorde spelet. 2013 på min födelsedag. Tjat. Nej, no, det verkar inte kräva så mycket för att kunna spela det. What? Så, typ, grej som ojs. Ja, men jag ska ha pistol här, för jag vet att det kommer lite så här, typ... Att de ligger lite så här helt random. Orsumla! Åh, kolla de äter. Vad äter ni? Jag tror han höll i... typ köttgris och mojs. Fan, det är skamming. Du! Jag gillar att de så här flyger upp när man skjuter dem ibland. Jag bara kommer. Vad sagt ja. Du springer, Lukas? jag laggar lite. Du sitter fast i marken nu bara... Jag försöker komma fram så kommer jag bara... Jag typ han. Du är avsökta. Det förklarar varför din gubbe ser så tjock ut. Precis.
Just det, det sitter noen killer på toa her borta. Jeg vil se honom. Toalett, manne. Manne, manne, manne. Vet da. Jeg døde, det er en som var bakom mig. Party in the house. Alle ser fulle av ting, bare. En förklaring på allting. Fulla knarkare. Nej, kan man se han sitter på toan? Alltså Lucas, jag springer så här fatt, du vet som jag spar. Ja, men jag laggar. Ja. Här borta är det. Det är med du som hostar. Vadå? Är det du som hostar? Där är han. Hej. Hallå Kim. Bra. Är det du som host server? Nej, det är jag. Nej, det är Lukas. Varför undrar du? Varför undrar du? Jaha. Någon av dig kanske ska hosta, eller kanske jag laggar lite mindre. Ja. Kanske det. Ja. Laggar det för er? Nej. Det är inte så mycket. Men vad fan? Vad är det så? Du har tagit efter jag skjuter. Oh yeah! Det var det sniper. Det sitter den där. Just det, den är avslutad. Så bara ramlar den sen ner i elden. Va? Det här var väl Survive the Siege eller vad den heter. Nej. Polio. Oh yeah! Men jag laggar. Lukas, vi får typ skydda dig medan du springer så här. Åh, kolla, Lukas springer maraton. Han är världens snabbaste. Fan. Jag vet inte ens vad jag ska ha. Ja, där var pappa. Det var inget. Så det kommer så här zombies. Nej, gör det. Nej, det vet jag. Det är bara lite fulla knarklare. Boom. Oj, jag försöker lite för långt. Ja, det är okej. Kan man sikta på kontroll? Ja, det är no-scope. Om man har det på snipen då. Boom, headshot. Nej, sorry. Meh. Tog den. Kommer de bara där borta? Headshot. Va? Men alltså, jag skjuter av lite av hans hår eller typ. Har vi sett streck i håret till avslutet? Du kan ju hålla trappan då, Lukas. Skjut dem i huvudet. Ja, men... Jag försöker inte skjuta den där oljegrisemojstanken. För att vi kan behöva den sen. Ah, men fan, så skjuter du den ändå. Det var jag. Ja. ja, men vi skyller på Lukas. Ja, men jag skyller på Kim. Åh, tjubla! Ja, men jag skyller på att jag sparkar ner den här zombien. Ner för trappan. Åh! Nej, upp för trappan, Kim. Nej, alltså jag sparkar ner dem. Shing shong! Kines! Shing shong! Aj, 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 aj. Okej, jag håller på nu. Okej, jag ska nog stanna här. Du laggar i rösten. Vem då? Du. Aha. Salut. Vänta, hör man mig? Ja. Laggar jag? Kim, jag såg. Men det hör inget, det var en zombie som skrek, säger det igen. Lukas post, laggar lite. Ja, okej. Jag tror du pratar om mig, för... Jag hostar servern och det är lite laggigt för mig, så... Ja, men jag kan hosta. Ja, men vi... Jag gör så här, vi tar inte lobby. Just det, den här banan. Det här har jag kört. Inte på kampanjen, men jag körde en... ...sambulskler. Går det bara upp till 4 spelare med tanke på att det finns 4 gubbar? Oh. Tror du det? Ja. Man kan vara fel. Ja. Det smarta zombien hoppar ner från tåget. Men så asmart och de bara... Vet du, lever den? Nej. Jag tror inte det, för det är någon i huvud i alla fall.
Han har inget huvud här. Men vem? Vem? Han borde inte ha blivit med en kärnan i kärna. Men vad fan? Vem du färger på? Jag fick en zombie. Jag får typ stå 2 meter från. Och noscopa. Oj. Kom blod. Aj. Vänta. Det är den som är här. Fan. Ja, Lukas, du får fan lika slö som vanligt. Ja, en bajs för det. Kom och ta mig då. Kom och ta mig då. Kom och ta mig då. Va? Oh shit. Oj oj. Jag kommer till undersökning. Hjälp mig. Jag gör det. Åh helvete, där kom det folk. Oh, jäklar. Så jag kommer. Kim till undersökning. Så. Kan man få ett litet tack? Gått in. Jag hukar mig alltså. Det är folk här. Hjälp mig. Va? Det är en person. Jag fick 2 av en. Du dör. Nå. Så sängen plus så kör man alla de här vanorna själv. Fortsätt ligga där och sova. Fan vad jobbigt. Fortsätt ligga där och sova. Bara ligga och sova. Bara ligga och sova. Har köpt singleplayen? Schublä! Va? Har du köpt singleplayen? Ja. Ja. Fast inte helt. Åh, skelett. Hej, skelett. Man ser inte när de kommer upp från... Ja, ser du? Det kommer en härifrån också. Hej, Kim. Du kanske på skelettet måste du skjuta hjärtat eller luggen eller något. Jag vet redan det. Jag sa Lukas. Jaha. Alltså, vet du inte att du heter Kim eller? Jag vill läsa om du sa Kim. Lukas och Kim, jag vet inte. Nej men jag tyckte det lät som du sa Kim istället så... Jag är bad! Vadå? Alltså jag tror vi ska vänta lite på Lukas. Precis, du kan han får lite försprång vet du. Vi säger att ryssen alltså... springer sig in av andra. Varför du bara en flög? No scope! Fan. Tog mig kill. Gjorde jag? Jaha, eller typ på sätt och vis. Eller, vi delar på killen. Just det, här kommer ju de här bajs... ätarna. Det känns som att det är en boss sen. Men det är det väl, typ, ungefär. Eller, inte boss, men... Jo, eller... De här, vad heter röda bajs... Ah, fan! Ah! Vad är du? Jag ligger ner och leker Harry Potter. Kolla här, kolla här, kolla! Boom! Är det tomt? Åh jäkla! Det var inte meningen att jag skulle spränga den. Men gjort det gjort. Åh nej, det är så här. Jo, det var det jag menar. Jag kommer ihåg det. Oh shit, här var du ju på. Jag spränger lite. Lukas, du borde nog ta lite försprång. Jag kan stänga. Ja, fast jag håller på att dö här. Nej men. 3-4-1 grenade. Det är bara zombies. Spring Lukas. Ja, alltså, men... den är så jäkla läskig, den såhär ler och allting. Den är typ Fire Demon eller något sånt där. Kan den dö eller? Jo den kan dö men den typ sprängs och allting märker. Eller, nej förresten jag tror det spanar minions. Xing! Kines! Men då, däremot de här känns svåra att döda, jag vet inte varför. Och där han. Jag skjuter av hjälmen på honom förut. Ja, vänta lite, Lukas, jag kommer snart och hjälper dig, jag ska bara döda de här med stil. Okej, men... Jäklar! Hej, hej, zombies! Zombies! Vad? Hjälp. Kom igen. Vi kan lämna oss här. Rädda var inte Lukas först. Just det, jag kan skjuta. Inte dig. Ah! Ja,
tack. Men varför sitter han ner? Vem? Min gubbe sitter ner. Jag vill tryck bara på C. Oh shit! Ja, men varför? Ja, för att min gubbe satt ner. Ah, jag hatar de här zombierna. Nej, snipers nu också. Alltså, varför lägger du ner? För att jag är Batman. Ja, då ska jag vara Flash. För då är jag... För jag är snabbare än Lucas. I verkligheten också. Shit. Hur vet du det? För att jag sprang ifrån dig idag. Ja, men tror du jag sprang? Faktiskt, ja, jag tror det. För jag hade din keps. Han zigzagade alla zombies. Och sen, oh shit. Nej, jag ska nog... Jag har pistolen och snipen kvar. Ja, jag har inget ammo i min Okej, jag har bara ammo i min sniper nu. Han dog. Jag ska se om det finns ammo här inne. Just det, nej, jag tror inte det gör det. Jag kom precis på det. Men vi dödar den här stora då, Fire Demon eller den? Ja, vad är den? Jep. Här fanns det väl sån här sniper av våra zombies. Ja. Jag tänkte väl det är sån zombie. Hej. Oj, förlåt. Man ser ingenting för det där. Kyn är så... Du sköt honom så... Aj. Jag glömde att Aj. Yes! Det var inte mitt fel. Det går bra för Lukas, rädda mig inte. Titta bakom Lukas. Ja, men Lukas, Ja, Lukas, titta framför dig. Och jag tror inte det är riktigt bra läge att lägga sig ner. Han slår med en hand på, eller en arm på. Ja, det är min tur. Jag ska sparka på den. Alltså, vi skulle vänta lite på Lukas. Han är typ någon kilometer. Ja, men jag använder inte en skift. Yay! Du tar så as små steg. Och liksom kommer typ en millimeter bara. Hallå, det är en kille där. Vänta. Men jag är ryss. Vänta, stanna. Alla siktar på hans huvud och på tre så skjuter vi. Okay? Vänta, vem? Den där killen som står där framme. Vänta. Okej, på tre så skjuter vi. Har ni siktat på honom? Ja. Ja. Ett, två, tre. Skjut igen. Kom, nu kan vi bara spraya. Osh! Oh yeah! Skjuta av hans näsa. Tre gånger. Åh! Åh fan. Det var en liten miss där, säger vi. Åh, herregud. Fast den här banan är faktiskt rätt lång då. Är det skelett som kommer? Nej. Run, Forest, run! Hallå, det är bostad framme, Kim. Aha. Jag visste väl. Det säger vi. Boom. Så hans helmet. Boom. Så hans näsa. Boom. Öga. Boom. Andra öga. Sen boom. Huvudet. Ja, fan. Vänta. Ja, ja, vi säger att båda skjuter av huvudet. Äckla mig. Lukas, alltså varför kryper du? Nej, men det var för att jag hade hög puls. Ja, men det hjälper nog inte om du kryper ner. Jo, han lugnar ner sig då. Fan. Wow, jag sprang igenom ett lik. Äntligen lite av. Bokstavligen igenom. Inget tjock, kan jag, vem är det som låter i bakgrunden? Nej, det är min lillebror. Ja, äntligen är du framme, det är typ 10 år. Ja, förlåt mig, jag är lat.
Ja. Vi fyller den med allt ammo, eller? Så kan jag öppna nu. SMG ammo här uppe, Lukas. Nej, jag har tagit allt ammo nu. Va? Men det får inget tjock, ja. SMG ammo. Så. Oj, I open the door. exit is safe room, aha. Det var ju ett väldigt, väldigt svårt uppdrag. Yes, mys. Det var rätt svårt, tycker jag. Va? Lukas, jävla, jävla. Jag skjuter så jättehögt. Mamma. Cool. Zombies. Ja. Och just det här kom det asmånga. Spray inte bilen. Inte först vi behöver det. Fan. Fan. Just det. Om man går spränger jag bilen då. Nej, no, no. För det, jag lovar det kommer komma asmånga så här skelett och allting här. Det kommer så här. Ja. Lika kines. Han ser faktiskt ut som en. Vadå, kan vi inte skjuta den där framme då? För där är det massa. Det var då massa. Ja, ah, där! Da. Ja, där, tack. Åh, tjubla! Jag glömde säga att det kommer zombies här också. Det är folk här. Nej, du vet. De är döda. Jag dödade precis en död person. Coolt, va? Hallå, nu kommer det folk. Ja, det, jag säger det. Oh, shit! Aj, jo. Ja, ah, där kommer skelett. Ta lite, låt mig bara sätta ut en sak. Oj. Så. Gå inte där nu. Ja, vi... Okej, okay, jag går där då. Nej, jag är inte det. Men försök inte låta en zombie eller så komma på den. Fan. Ja, nu kommer de. Det var säkerhetstråd så att säga. Vad sa du här? Ja. Just det, jag tror han ramlade. Säkerhetstråd för oss. jag kan sätta ut. Just det, jag tror det kommer en boss här sen. Eller två. Aj! Händer med min knapp. Aj. Oh, det här. Vad är det här för ställe? Ohoho! Weha! Hej! Lukas, kom här! Ja! Oh shit! Samuel, jag täcker dig, tror jag, på sätt och vis. Alltså, jag bara... Okej, så! Sprayar ner som mena! Just det! Sätt dig inte ner! Alltså, kan någon... Nej, men den sätter sig ner automatiskt när jag blir revivad. Okej, du får stå och skydda Kim här. Jag kommer ju... Alltså jag tycker synd om zombierna. Se till om du behöver hjälp så fixar jag det. Vill du bara spraya? Jag älskar att spraya. Räknas graffiti. Va? Är den här bara spanare där? I'm a barbegar. In a zombie world. Ja men... Imagination. En millimeter. It's population. Åh, jävlar, nu kommer de. Men oh shit, kommer zombie dörren. Så en zombie bara. Alltså, jag missade zombie. Ah, fan. Mission... fail. Nej, vänta. Det kommer tillbaka. Ja, men... Nej. Jag kollar, han hoppar upp på vagnen. Eller bilen. Eller... Grejsmojs. Ja, jag använder mig ut. Testar man den här myten eller? Ja, nej, du så här lägger ut det så får du skjuta på honom så. Jaha, ja, jag ville bara, jag tänkte så jag hade gjort det. Vem är det som är inuti mig? Ja, i så fall eller inte. Nu kommer skelett. Okej. Allvarligt. Åh, nu kommer skelett. Oh, jag lägger ut sån här... Nej, jag missade det. Kommer det snipe? Åh, här kommer swag. Ja, du menar, du pratar om mig va? Nu ska jag... Inte ens i närheten. Det skulle inte finnas typ ammo här till någonting. Jag tror det gör det i huset där, eller... Jag vet inte. Ja, jag har trappat mig själv. Ja, men... I vad? Nej, det är det inte.
Det kanske och den vägen. Men vad fan, varför kan jag inte komma över tröskeln? jag tror det var alla som alltså. Visste. Oh, headshot. Det är ett safe room här borta, men det är en big boss. Allvarligt. Är det ens någon zombie kvar? Ja, det är en sniper. Så, han bra, tack. Vi bara sprayar zombie just nu, så... Eller heavy gunnen. Den är lång... Aj, fan! Hej, varna innan du slåss. Schysst. Inte man. Kvinna. Ja, det finns sniper. Fan! Jag vill sticka upp i tornet. Okej, jag kör YOLO för tornet. Håll ordet. Ja, det gick bra för mig. Oh shit! Jag springer tillbaka nu. För här var jag asnär på det förra gången och vi var fyra stycken. Alltså, kan du typ sätta till dina stycken? Ja, men jag har revolven och snipen. Lukas, kan du förbättra din kondition lite? Va? Jaha. Yeah. Vem är det som gråter? Lukas, jag sätter in. Det går ju zombie med mig skitgevär. Åh, det är två stycken. Jag visste att det skulle vara det. Nu sticker jag bakom lite. I'm leaving you. Nu missar jag det där skott. Men vi dödar en först. Vi behöver inte skjuta så här på bo. Åh! Åh! Men vem fan? Jag ser mig bakom här. Ja, Lukas ser rätt död ute. Va? Ja, för... Alltså, jag stänger mig bakom pansarvagnen. Och jag fick en. Fick du? Nice. Och jag fick en till. Yay! Okej, jag ska skjuta en mellan benen. Yay! Att den i magen. Oh, ammo. Jag måste sticka om med typ en kvart så vi får typ skynda oss. Jag tror inte jag hinner köra klar på honom mer. Granater. Oj, just. Sean. Jag vill byta till M1911. Där. Vad till den då? Carl heter den med. Ja, men jag säger bara M1911. Jag orkar inte säga Colt för lång tid. Alltså, jag har inte pedo eller? Jäklar vad det började lagga för mig, liksom. Eller... Ja, där är det. Alla är färdiga det nu, eller? Ja. Nej. Var finns granater? Shit! Shit! Han ser asfull ut. Det är bara gå på dem. Fylla om sig nu igen. Så ja. Vänta. Hej, service, akta. Det är tjockan här. Jag ska... Ej! Flytt! Åh, så ja! Äkta kändis! Ja! Det där blir till och med bättre. Jag tar shotgun. Alltså, jag har alltid tyckt att hans hals ser så snygg ut. Och det blir precis bättre. Så kolla på den där ryggen. Vänta. Vad säger man? Jag glömde vad det heter. Shishong. Det är så äckligt. Kommer ni eller? Vadå, vad du? Jag gick upp. Jaha, skulle man... Ska... Elf, vänta, vad ska vi? Jag här. Nej, förresten, det var ingen. Hallå, kan ni... Ja, där! Lukas kom. Ja, här var det. Oh shit! Ja, det kommer lite zombies här. Ja, tack för att du sa det. Åh nej, akta! Alltså, jag kommer behöva reviva dig. Det är här uppe. Shit, eller så kommer någon behöva reviva mig. Eller så kommer någon behöva reviva mig.
eller så kan vi... Ja, så här när man är instängd ett ställe och så liksom bara... Ja, men vad gör vi här? Ja, visst är det. Jag kan... jag skjuter dem så länge så... Ja, det var typ alla. Åh! Men vad följer... Okej, okay. bakåt! Bajs! Jag sa ju bakåt! Ja, men... Du gjorde motsatsen till bakåt. Framåt. Har du gått galen? Ja, han sprang framåt. Jaha. Ja, då. Du kunde ha dött. Jag nästan dödade dig, eller inte jag. Jag är inte fullt HP. Har du det? Det känns som att det kommer en sån där springande dynamitzombie här. Ja, det kommer. För det låter som... Vad dör du? Åh, shit. Jag visste inte att den här lever. Här är den, vänta. Här kommer... Vänta, så åter du den, Lukas? Jo, just den sprang framför mig. Ja, men du kunde väl ha sagt någonting? Ja, men fan! Ja, den attackerar inte. Ej, vad skjutsen är. Men vänta, vi... jag tar det för här, jag vet att det kommer skelett här. Men, Kim, chill. Vänta på Lukas. Ja, Lukas, vänta på mig. Men håll i shift. Ja, jag gör ju det. Ja, men dubbel håll in. Håll in båda shift, ja, om det finns så. Det är lite svårt. Nu kommer de. Hej, Lukas, du får hålla dörrarna. För sist jag var här så svek de mig. De sprang iväg och jag var typ den enda här och blev instängd med en massa skelett och allting. Va? Jag tycker skelett, de går så swag först. Sen helt plötsligt, när de är så här nära så blir de så här som värsta typ Bobby och så här börjar attackera. Men... Snes! Du ska nog inte sitta där, Lukas. Vänta! Jag kan inte säga att jag prickar alla skelett, för att det typ inte kommer in då, men... Ja! Jag kommer på höger sida! Ej, Samus, jag ser inget! Så. Du, jag är liksom det viktigaste... Okej, nu ser jag... Hjälp! Jäklar! Så här många var det inte sist jag spelade. Jag kan behöva lite hjälp. Ja, men jag skjuter på dem. Va? Hallå, bakom! Oh, tack för att ni hjälpte mig! Vad är det? Lukas, du... Alltså, det är tänkt att du ska skjuta. Vad skjuter du? Men... Sätt på dig! Ja, men fan! Oh, shit! Jäklar! Alltså, jag hjälper dig, Lukas. Åh, jäklar! Ah! Hela rummet är fullt av skelett. Ja, jag vet det och jag typ dör snart. Ja, det är jag också. Jag typ inget HP. Ja, men du, vi har ju redan dött så du kan dö. Shit, jag får typ ut på typ ammo. Men tänk mig nu, jag dör. What? Nej, det behöver du inte. Men, Xing Chong. Oj. Ah! Ja, men... Shubling! Som inte gör något. Så jäklar. Det var ingen här. Jim, jag tror du ska sätta på lättmaskinen. Yes. Och nu ska du ha... Man ser blixt här. Både Kim och jag, eller Lukas och jag får hålla här. Ja, det... Lukas, du får den ena. Jäklar, okej, ni får nu hålla nu för nu kommer det asmånga. Shit, jäklar vad många som kommer! Shit, skjut som menar alltså... Pruta på dem, jag kommer säkert lyckas... Vajs, ja, de kommer där också. Jag quickscopar alla ihop och jag är så... Noscopar dem. Ni behöver inte sikta. Ja, men... Åk den ner. Okej. Åh, shit! Lukas! Du behöver inte hjälpa mig, Lukas, det är en som är bakom. Nej, jag ser inte det eller så. Ja, jag hjälper... Så. Jag tror vi alla ska stanna här ute. Just nu. Eller inne. Ja, men det känns... Inne istället. Ja, men herregud. Det kanske är bättre. Lukas, har du upp ner typ 7 gånger nu? Ja, men förlåt mig att jag är seg. Jag tar light machine igen för vi lär behöva det. Ja. Tydligen inte. Medans.
objekt i komplett. Ja. Oj. Här ska vi. Spring, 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 spring. Just det. 10 minuter kvar. Håll in ditt shift, Lukas. Jag gör ju det. Jag vet. Ta Lukas, Kim. Ja, men det låter som du säger Kim. Alltså, de har inte samma bokstav i sig. Åh, just det är ju såna som bara spanar. Se på det. Jag fick honom. Så jäkla dålig han var. Harry Potter style.